Vi lever i ett samhälle där det ses som icke-kontroversiellt att använda och döda djur. Det kanske till och med är så att det ses som kontroversiellt att inte använda och döda djur för att främja våra intressen. Hur tror du att man bäst kan hjälpa människor att inse och förstå och även ifrågasätta systemet av djurförtryck som vi lever i? Ja, om jag visste hur man gjorde det på ett effektivt och enkelt sätt, då skulle jag redan ha gjort det. Det är förstås svårt. Det här handlar om att konfrontera traditioner, vanor, institutioner, ekonomiska intressen som är djupt rotade, som är djupt institutionaliserade i våra samhällen. Så det är en formidabel uppgift. Och jag antar att det finns väldigt många olika sätt att ta sig an den här frågan. Men jag tänker att en början för var och en av oss att reflektera över det här, det är att tänka på andra former av förtryck och hierarkier som har funnits genom historien. Och inse att de också har uppfattats som fullkomligt normala, fullkomligt okontroversiella. Även om vi idag tar avstånd från dem. Och tar avstånd från dem på goda grunder. Vi kan tänka tillbaka på slaveriet, eller vi kan tänka tillbaka på kvinnors underordning och så. Och det är ju saker som fortfarande finns kvar idag, naturligtvis. Men det är inte saker som åtnjuter offentlig, samhällelig, kulturell legitimitet på det sätt som djurförtrycket fortfarande gör. Men jag tycker att vi ska tänka så här, eller jag tycker att vi är skyldiga att tänka så här, att givet att mänskliga samhällen har varit blinda för de här typerna av förtryck genom historien och att vi äntligen har börjat genomskåda dem, borde vi då inte fråga oss själva, har vi inte en moralisk skyldighet att fråga oss själva, tänk om vi har fel om djuren, tänk om vi har fel om de här föreställningarna om att det är normalt, naturligt, nödvändigt att utnyttja djur, att vi har en självklar rätt att använda djur till mat, experiment, kläder, underhållning och så vidare. Det kan ju faktiskt vara så att vi har misstagit oss på den här punkten. Precis som samhällen tidigare har misstagit sig om statusen hos andra grupper som har underordnats systematiskt. På det individuella planet så tror jag att det där är en grundläggande moralisk fråga som var och en av oss måste reflektera över och skärskåda sig själv och sina antaganden. Och att man försöker sätta sig in i de här frågorna. Att man granskar djurrättsrörelsens argument, djurrättsfilosofins argument och så. Och jag tror att de flesta människor kommer att få en aha-upplevelse. Att precis samma mekanismer för att skylla över hierarkier och förtryck som var verksamma för att göra slaveri och kvinnoförtryck och så vidare naturligt och självklart är idag verksamma för att upprätthålla idén att vi har rätt att utnyttja djur.